alltså ibland alltså jag sitter på tunnelbanans röda linje fram och tillbaka. Safari. Alltså jag, det finns ingen som är gladare över kriget i Syrien än jag. Hashtag welcome sexy refugee. Jag såg också där på centralstationen och välkomnade. Jag stod på knä. Jag har inte hunnit lära mig så mycket arabiska ännu, men jag vet att jag älskar haram. Back to you. Alltså, vilken jävla king han är. Men jag tycker bäst om dig till höger. Vad heter du? Danny. Vänta, är det en sån slags syrian? Är det syrian? Jag kan mina plattor. Gud vad ärligt. Ska jag fortsätta ösa fördomar? Bor du i Södertälje? Var är korset då? Det stora korset. Det är något annat som är stort och som hänger. Så är det din parkerade aula här utan dörren. Får man känna på växtens spanking? Kan jag kanske kommunicera med dig på ditt språk? Vänta. Nej, det var iranska. Vänta. Shlomo, är det rätt? Var det fel? Jo, det är rätt. Det är rätt. Du kan inte? Nu leker du svensk bara för att jag inte gillar det. Jag heter egentligen Daniel. Försök inte, bror. Försök inte. Min kompis, han ser ut och njuta av det här. Alltså, du är inte orolig. Jag skulle knulla dig också. Du har det härliga skägget. Du kan ju smuggla in en flyktingfamilj i det. Vad var det jag skulle prata om idag?